God morgon och hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av min vlogg. Idag så kommer vi köra ett riktigt äventyr faktiskt. Så kul att ni är med och kollar. Vi gör inga spelningar just nu, vanligtvis. För att vi kör alltid halva året av när det kommer till spelningar. Och så börjar vi åka runt och spela lite halva våren typ. Och sen genom sommaren och lite sådär. Men sådana här skidorter har lite egna säsonger. Så idag ska vi upp till Åre och riva av en liten spelning. En smygpremiär kan man säga för 2018-turnén. Så missa inte det här nu. Det här, jag tror på det här. Jag tror att det här kommer nog bli den bästa vloggen faktiskt som jag filmat. Goals. Så där, nu är jag ute och promenixar lite här. Jag ska ta mig lite mot Johan och Krille och grabbarna för att jag bor liksom åt lite fel håll dit vi ska. Så jag möter dem halvvägs tänkte jag, men jag kan säga så här. Det blåser rätt friska vindar redan här i Stockholm. Jag tror att Åre kommer bli alltså bland det sjukaste kylemässigt man varit med om alltså. Kolla, här kör de in. Här kör de in. Tjena er boys! Läget? Det är bra dejs, vi ska till Åre! Läget? Det är bra dejs. Det är jättebra, hoppa in i bilen Tor. Nice! Vad är koden? Nej fan, jag är inte låst. Tjena Junk! Kör, vad är koden? Vad är koden Tor? Kempe hade slagsmål i natt. Nice. Första fighten i år, Kempe. Han tar den för laget. Oh. Oj, oj, oj! Frisli ihop! Bra. Det är bra Kempe. Smitta inte en chans. Bra! Åk i hjälmen. Hjälmen är av. Hjälmen är av. Och kolla nu. Upp mot flex. Kolla nu Kempes frisyr som han fixar medan. Oh! Kolla här. Oh! Det där var bra. Det var riktigt bra. Får vi fart på lagen. De vinner ju matchen 4-2 sen. Sådär ja, nu blir det matstopp. Mäktigt. Jag vill inte bli filmad, jag har riktigt risig outfit här. Ja, och jag är lite vit, jag har inte gjort spraytan. Jaha, så vad är det som är annorlunda? Jag vet inte om det är jäkken. Just det. Jävlar, knockotröja igen. Ja. Ja, det blev en liten lasagne då. Vad sitter du på där borta? Dillstuvad potatis och ja, men det ser bra lax. Det ser bra ut. Det är det vi gillar med just vägkrogar som dinners. Det är att du får ju en ordentlig, ett ordentligt skrovmål med husmanskost. Det kan vi ta med här. Ja. Idag var det fan choke. Ja, det är lite choke. Vi gillar ju nämligen att ta schnitzen här. Men den tog 10 minuter. Och det är inte tid vi har att lägga. Vad blev det då, Kippa? Det blev en italiensk lasagne. Ja, ah, som mig då. Eller som man brukar säga i Italien. Alla lasagne. Jävlar. Vi klagade precis här på dinners i kameran. Ja, de ja, men dinners är den vi värderar högst på vägen, ja. Vanligtvis. Sådär, nu har vi checkat färdigt. Jag tycker att vi har tuggat bra väg hittills idag. Kommit långt på dagen redan. Här har vi grabbarna också. Det är härligt. Oh, håller du på med? Hoppa in nu. Ja. Nu är vi alltså framme vid nattklubben här ikväll alldeles strax. Ja. Bygget. Bygget är kanske årets mest... Får du en skylt än? Bygget är alltså den kanske mest exklusiva nattklubben i Åre. Det är det, tror jag. Det är kanske det faktiskt. Inte kanske. Och nu är det friska vindar här. Otroligt friska vindar. Minusgrader, vi är framme, jag filmar snabbt. Kolla vilken fin liten sjö det är som ligger här. Det är ju Åresjön. Den är ju vacker. Är det Åresjön? Ja, det är det. Ja, där. Här funkar det. Framme Krille, vi gjorde det. Välkommen in. Nu är det dags för soundcheck. Soundcheck är nästa på schemat nu. Sen ska vi käka lite middag. Sen så blir det lite kvalitetstid på hotellrummet. Sen är det showtime efter lite loge förstås.
Gillar inte soundcheck? Vad tycker du om soundcheck? Det är det värsta jag vet. Jag hatar soundcheck. Så vi hoppas, på att vi kan göra det här snabbt. Snabbare på. Jag kan stå och vänta. Filma den här skylten. Vet du vad den här restaurangen heter? Grabbar, välkomna till... Jag trycker buggarna här. Välkomna till Åre bygget. Så här ska det se ut. Spegel har vi här också. Johan, sjung lite då. Tor, kan du vara vänlig och stänga av kameran? Skulle jag kunna få be om lite sång och rapp? Kan du vara vänlig? Kan du vara vänlig och stänga av kameran? Sjung och rappa lite. Jag är hungrig, Tor. För hur jag blir. Ja, men nynna lite då. Så är man ute och trampar snö här. Som tur var, blev det ett... Oh! Snabbt soundcheck. Nu blir det lite käk. Ett otroligt vinterlandskap här. Supper. Härlig liten restaurang. Jag håller på att styra bordet till efter gigget. Det är det absolut viktigaste på hela kvällen. Så är det snäll och stänger av kameran så jag kan jobba. Okej, okej. Okej. Det här är härligt. Förlåt, jag blev lite morsad. Ja, det var lite mycket. Men det är ju bord. Det var lite mycket. Det är för fan inte ni. Jag kan inte. Vi behöver... styra bordet. Det är för fan turnépremiär. Här är ju riktigt tjusiga grejer. Här är bra. Mm. Det är bra. Men här kan vi... Smörgås. Kommer det ännu mer här alltså? Wow. Vilken fest. Och korv. Tackar. Burre. Ballongen. Det här är himla trevligt. Det är alltså spanska lektion inne på toaletten. Det var trevligt att träffas. Encantare di letti. Jättegod middag på Supper. Nu ska vi till rummet, checka in. Och det är faktiskt en av de bästa grejerna med gig. Sträcka ut på bädden. Ja, verkligen. Fan, jag drakade direkt. Åh, nu är det kallt. Ja, det är bra kul. Nu är det bråd att sträcka ut. Johan, vad har du för nummer? Vi säger en pokal att tog det gång i fansen. Här ska vi se. Åh, det ser trevligt ut. En liten balkong här också, tror jag. Ja, jag är nöjd. Jag är jättenöjd. Perfekt. Det är skönt att ha fått på sig bortastället igen här. Hade glömt känslan. Känns riktigt bra. Nu börjar det bli lite brådis här. För nu är skjutsen här. Så nu får vi dra. Häng med. Ni brukar vilja vänta till logen. Vad är det där? Vad är det där? Jag ser inte. Vad är det för någonting? En liten cider som jag har smygit med mig. Jaha, en liten läskblask. Vänta, sa han cider? Jag trodde det var en Jack Daniels eller något. Ja, men det här är bara en mesbörjan. Sen kör vi logen. Hunker redan där och värmer upp. Han alltså redan börjat kö. Där har vi ju logen. Ska vi gå in? Oj, vi går in. Oj. Jag sitter hunkredo redan. Snyggt. Jag vill också spela på pianot. Flytta paret. Fan, det låter bra. Aj. Nej, sluta med det där. Sluta med det där. Tjena boys. Hur ligger det till då? Tog jag säger så här. Nu håller du på och filmar vloggen. Ja. Jättekul. Men vi ska upp på scen om en kvart. Vad fan är Digital Nagelstorm? Jag vill ha musik. Ja, vill ni ha lite musik alltså? Jag vill ha musik här inne. Kolla! DJ Tiesto! Åh oh, jävlar. Jo! Nej! Magnus Kong! Ta dem för kort. Hunk, är det på mig? Mm. Hunk är emot Spotify. Shit vad du ser ut som en pedofil. Fan vad... Pedofiler ser ut sådär, fäcka till det här. Att Johan. Pedofil är ju, kan ju oftast vara lite lik en lärare. Kolla, så här kan pedofil vara. Ja, det... Men det beror ju helt på vad de vuxna tycker i det här fallet. Va? Om de har... Bengt! Om ni också har en vuxen säger så här. Ja, det är bra.
Kom in i busken här. Här finns det gott och blandat. De två finns. De två finns. Ja. Jag only love my bed and my mom. I'm sorry. 50 dub. I even got it tatted on me. 81. Okej, nu ligger det till så här att det är okay, dags att hit, spela. Så nu åker vi nu en hiss här på väg till... Skulle du uppskatta om Stina och Karl då? Vi ska upp på scen. Minns du låtarna, Johan? Filma inte sådär. Vi sitter i tur. Tracklisten, här. Ja, det är bra. Där sitter du i ryggmärgen. Ja, det är bra, det är bra. Att nu alldeles strax ska vi springa upp på den där scenen. Nu ska vi ge Åre publiken en show. De har aldrig sett förut. Testing. Jag kan säga så här, det är precis det de kommer få. Punk brukar alltså alltid gå upp först och dra igång ett litet intro kan man säga. Fan vad kul det skulle bli att sjunga igen, det var så länge sedan. För mig skulle det bli kul att rappa, men det gör jag ju på gapen hela tiden. Ja, sjung, han öppnade versen. Väldigt viktigt på scen. Att man har dryck. Så där, det kommer precis av scenen här. Mäktigt. Ja, bra, gör det. Nej, det var himla kul spelning tycker jag. Vad tycker ni? Hur tycker ni det gick? Det var kul, det var jävligt svettigt. Vad har du att säga, Johan? Johan. Ja. Nej, jag är ganska sliten. Det var varmt. Det var... Men det är ju synd att Tor chockade med kolsyran idag igen. Ja, kolsyran gick ju fastnade. Vi har ju en kolsyrepistol. Tor råkade spruta av allting innan de två sista låtarna. Jag blev för taggad. Det är sånt som händer, Tor. Vad ska man säga? Jag blev för taggad. Det är ungefär som du brukar sköta av allting. Efter spelningen så brukar det hända så också. När Tor är på hotellrummet med en dam. Sluta nu. Ingen jävla snicksnack. Junker är jättebesviken för att vid ett läge... Så hade jag gett Hunk fel info. Han skulle stänga av direkt efter den idodoppen. Och nu sitter han där. Hunk, jag tänkte inte ens på det. Så det är ingen där ute märkte det ju då. Om jag... Han vill inte prata med dig. Han vill inte höra ditt bjäbb. Nej, men vad fan, Hunk. Hunk! Nej! Så ser det inte bli. Okej, sådär ja. Nu kommer jag precis hem här till mitt lilla rum. Ska börja krypa ner och knoppa lite faktiskt. Jag är ganska slut. Jag återvänder gärna faktiskt för att det... Det är ett jävla kul ställe, Åre. Så stort tack till alla inblandade. Som vanligt har ni ju vår information här nere i liksom precis ovanför kommentarsfältet där. Exakt, jag är lite sluddrig när jag snackar nu här, men det blir så. Man blir lite sömnig av det faktiskt, så köp prenumerera och laget runt tycker jag, så tar vi med nästa gång. Tack så mycket. Ha det så himla bra nu hörni. Hej, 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 hej. Vi ses nästa vecka.